No ja, moi Alex. Är du sitter där? Vad skulle du vilja säga? Nej, sätt inte den på, då ser man inte. Vad ska Alex vilja säga? Ska Alex vilja säga 2 vuotta? No! Ai kamera pois. Ska du säga 2 vuotta? Ska du säga 2 år? Ska du säga synttärit? Ska du inte säga något? Är det... Kamera pois. Voi vitsit med dig Alex. Ska du säga moi moi? Va? Ska du Alex säga något ännu? Kukkelikuu bara. Alex vill inte säga något. No! Kamera pois. Aha, no heippa.